Då vi hamnar här i Piteå och snart ska börja komma iväg. Ja, där är vi. Vad heter du? Egon. Egon? Ja. Tack så jättemycket Egon för din sponsor. Varsågod. Det kommer att vara vi använder den där. Och tack så mycket för att ni tar hand med mig här i Piteå. Ja. Och du blir i min video Piteås ambassadör för mig. Ja. Är det okej? Okej, ja. Tack så mycket. Alltid välkommen hit. Ja, tackar, tackar. Jag får lite bidrag av en kille här som vad heter, gav mig 200 spänn och sen dessutom bjöd mig på kaffe och macka. Vi kan se era namn då. Hej, Andreas. Emma heter jag. Ja. De har hjälpt mig idag. De har bidragit med en jättebra bidrag idag för mig. Så ska jag kunna klara mig framme. Och då är från? Piteå. Piteå. Ja, I love you, Piteå. Tackar, tackar. Tack. Tack så mycket. Tackar. Lycka till med allting nu. Och sen nästa söndag, nästa vecka. Ja. Det var regna hela natt. Nu är jag lite uppehåll, så ska jag försöka hinna ta upp tälten. Det här delen kommer bara blöt. Så, nästa gång när jag tältar, hoppas att det inte regnar, så kan man torka ända. Där är vagnen. Så det är halv tio. Det har varit lite uppehåll så här. Jag har kunnat ta ner tältet. Det har regnat hela natt och hela morgon. Så nu är jag från den där stället som jag hade tältet här bakom. Jag ska försöka ta mig till någonstans som kan ta lite skydd. Där finns en kupp, men det finns ingen tak där ute som kan man stå. Okej. Okay. Nu är jag här ovanför F4. Vi ser där borta, det är motorvägen. Man tittar där också. Där kan jag inte gå. Och jag har tagit här vägen som en sidovägen. Och det här kommer komma in igen mot den filen där borta. Får vi se hur längre borta där. Får vi gå vidare och får vi se hur det löser jag. Problemet framme. Piteå. Tack så jättemycket för all vänskap. Ni har tagit mig väl hand om mig. Många goda människor jag träffar här. Alla de som har bidragit med ekonomisk hjälp. Jag är jättetacksam. Och jag har i alla fall några dagar fram och klara mig nu. Så tack så jättemycket allihopa. Vi är på vägen emot någonting som heter Norrfjärden. Okej, tältet är klara där. Det är lite blött. Hoppas att det är inåt i er torr. Det var inte blött i morse i alla fall. Men nu kan bli torr under natten. Det ser bra ut i alla fall. Det kommer inte att regna i natt. Där är min vagn. Jag har gått från Piteå centrum. Mina grejerna så där. Nu ska packa ihop alltihopa. För att lägga mig och sova. Det här säger god natt till alltihopa. Tack så jättemycket. Tack för att ni följer. Jag har gått upp. Det verkar komma att regna lite grann. Små regnar nu. Inte så jättemycket, men jag måste montera ganska snabbt tält innan det blir blått. Eller innan det börjar regna mer. Jag tror inte i prognosen att det skulle regna, men det kan komma. Ja, men nu har vagnen här. Och ska sen sätta mig och planera alltihopa. Jag måste gå till en Ica som kan sätta mig där inne och ladda batteri. Säg vad du heter då? Norrfjärden. Mikael Gramer, Norrfjärden. Ja, tack så mycket Mikael för hjälpen. Lycka till på turen. Och tack så mycket du också. Hej. Ica Norrfjärden. Och Jerich, vad det heter han. Som lånade mig ström i morse när jag kom hit.
för att ladda mina batteri. Nu är alltihopa laddat. Han har gått hem redan nu. Så att jag ger mig nu iväg. Jag börjar gå ifrån bensinmacken. Vi går mot F4. Och fortsätta vandra norrut. Mot Stockholm. Den där är mot Luleå. Lite skriva på F4. Och jag går norrut. Och det är ganska långt. Men det är någorlunda trafiken. Så att jag kommer på plats. Jag tar en liten paus. Dricka lite vatten, man måste dricka det varm. Det är fukt. Det är fint. Så får vi se hur länge kan jag gå på E4. Någon kocka sådär. Kan inte göra reklam för någon. Så lite kaffe här, kaffe lite, termos. Där borta mot vägen, där är vagnet. Min, vad heter det, Lamborghini eller Ferrari eller... Så vi ser där. Japp. Nu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu, jag är inne i Luleå. Luleå! Jag kommer! Och ska ta en lite knäckebröd så här, delikatess, och lite sallad. Ganska enkel. För att när man går så där, självklart man blir av med ganska mycket energi när man går. Men också man måste vara lite också försiktig vad man äter, försöka äta ganska lätt. Så att inte överlasta magen med massa mat. Morgon. Jag såg här på Arnes hembygård i natt. Och nu gör jag mig iväg. Jag har inte så mycket batteri. Så jag måste hinna till någon bensinmack eller kopp eller någonstans så jag kan ladda mina batterier. Så jag har ungefär 17-20 kilometer från Luleå centrum. Så ja, jag ska börja röra mig i vägen. Okej, nu har jag hittat en liten väg här på sidan av F4, parallell F4. Och jag slipper gå på den där. Så ni, ja, det, så länge kan man slippa den där så det är jättebra. Inte bara för mig utan för bilisterna också. Även om de är snälla, men säkert ligger det obekvämt för dem att plötsligt möta en som är med så har vagnen på väg. Så jag kunde ta mig över hitåt efter den där gräsen här, någonstans här bakom. Och ja, för min säkerhet och andra saker. Igår hade det gått 26,7 kilometer. 26,6, pardon. 26,6 kilometer igår. Med lite omväg där på. Jag gick in i en bostadsområde där. Så, jag är på vägen in till Luleå. Det är en sidoväg av F4. En sån där cykelväg. Så lite bättre att gå. Hela vägen. Det är ganska fint här, lite blommigt. Och lite moskit och sådär. Men ja, jag glömde mig i alla fall med det. Så att ja, så ganska fint ser nu. Blommor och sådär. Tack så mycket Tore från din gåva. Och du bor i? Jag bor i Luleå. Tack så mycket. Ja, tack. Du kommer nästa söndag på min video. Lycka till på färden. Tacka, tacka. Det var trevligt att tala med dig. Jag borde gå. Tack så mycket. Ture i sin bil där borta. Han stannade här. Lite skulle prata med mig. Och han frågade mig hur jag finansierar mig. Ja, jag sa med gåvor som folk ger mig. Och med allt. Jobbar om det finns något jobb att göra. Så han swishade till mig
Men ja, nu är det 6 kilometer kvar ungefär till någon bensinmack eller någon kupp där för att ladda mina batteri. Jag har inte så mycket batteri kvar. Men man njuter av naturen, det är varmt, det är skönt. Man blir glad, man blir pigg. Nu är på vägen in till Luleå. Jag har gått på sidan av E4. Så nu är det, kan man säga, på vägen in på södra sidan någonstans. Jag har inte så mycket batteri som satt innan. Och behöver ladda batteri. Och pausa. Jag har gått in i morse, sen i morse. Nästan 17-18 kilometer nu. Nu kan det vara kanske på 16 kilometer nu. Det blir mellan 17-18 när jag kommer. Alltid i den första kupp om det är möjlighet att kunna ladda batteri där. Eller jag tar mig till nästa kupp, en bit därifrån. Annars är med sin marken. Men där så jag kan sitta i runt och ro och jobba. Och dricka någonting. Det var fint. Men började känna att jag måste ha någonting kallt att dricka. Luleå! Upp på vägen in! Hittills har jag fått en bra mottagning av Ture. Välkommen till Luleå. Välkommen till Luleå. Jag var inne i Vrennabro. Vrennabro. In i Luleå. Och upp på den här bostadsplatsen här. Inte jag är hungrig, men jag känner att min energi har på att ta slut. Nu har jag lite sallad, sitter på Willys. Jag får lite energi, fortfarande är jag lite otrolig, men jag är mera piggare och laddat med energi. Så nu ska jag gå en promenad på stranden och sen ska till bensinmacken där borta och där har mina batterier. Jag tror att jag ska sluta med den där svart så att jag är djup här. Jag ser vagnen här i Luleå. Stora båtar där borta. De här tre är sådana isbrytare. Och en liten som man ska ta fram där. En lite mindre isbrytare. Och sen ser jag där. Ja, vi kan spela pingis här. Ja. Så är det en park. Lite sande här. Så, nu är jag sugen på kaffe, men jag ska gå till bensinmacken så jag kan ladda batterier. Så, jag ska sova här. Det är tältet, där är vagnen. Och det här är min fönster. Så jag ska sova i natt. Och vakna mig här imorgon. Så jag ska visa
en sak till som kan försöka imorgon beror på vädret och sådär. Gå ner här kan jag visa. En bit här kan gå. Här kan man gå. Nej, det är för bra. Ja, men vi ska se snart. Inte idag för att jag har ingen lust nu, men imorgon ska komma hit ner och försöka ta en droppa här nere. Gå in här och ja, båda kanske imorgon bitti. Så får vi se imorgon. Det ser ut att det kan bli bra väder imorgon igen. Så jag stannar här i Luleå. Och sen har det gått 1016 kilometer. Går den där 1000 kilometer, då har det ju gått en första steg. Och det är sånt i livet. Att börja med en steg. Framme, inte bakom, framme. Men ska vara på dina egna villkor. Din frihet. Och det är du som enda som bestämmer har makt över den där. Sen resten kan naturen säga sitt. Så nu jag sitter här. Häromdagen det regnade, det var blött. Nu är det fint. Vid stranden. Någon gång ska vara snö. Kallt. Frys. Så är det. Men det är jag som bestämmer och befinner mig just där. Jag säger godnatt till allihopa. Vi ses imorgon. Och hoppas att ni följer mig, gillar den här. Och prenumerera. Snälla, prenumerera så ju fler vi är desto bättre. Jag känner ingenting på den här. Men jag vill gå någon gång och börja känna någonting. Pröta med i alla fall, inte båda, men god morgon. Hur vågar det här? Ja! God morgon. Hur vågar det här? I min tält. Jag vågar det här en par timmar sedan, en timme sedan. Men det här är morgonen. Det här är min fönster. Det här är min vårdarrum, eller det jag ser varje dag, verkligheten. Egna ögon. Så, är någonting som vi kanske borde träna lite grann. Att kunna se verkligheten med egna ögon, inte det de andra vill att vi ska se. Det här är. Vi har allihopa. Var än du är. Det finns ju bara inte här i Luleå. Eller i Piteå, Umeå, Skellefteå. Eller vad jag har bor i någonstans. Det finns överallt. På varsin sätt. Imorgon. Ämna ögon. Moment. Inventaritet. Ämna här. Och ta ansvar. Och den här. Ligger en annan. Som lägger det här. Den du. God morgon. Och en superdag. Vad hörs den promenaden? Det börjar en ny dag.
Jag ska vänta här idag en dag till. En kan sova en natt till här idag. Vi i Ludvig och köpte en spray för att min stor dunk med vatten har tappat någonstans. Så att jag har ingen vatten. Så köpte jag här sprayt. Och han provade pizza igen. Han bjöd mig på här pizza, en chicken pizza. Jättegod chicken pizza. Han bjöd mig på den här. Så tack så jättemycket till pizzeria här. En liten bil men jättefin. Och så ska jag gå genom den vägen där mot golfklubben och sen in på motorvägen. Men i så länge ska jag gå sen. Men det är jättegoda chicken pizza som fick här i Ludvig. Yep. Så my friend. Tack så mycket för pizza och alltihopa. Tackar, tackar. Varsågod. Vi hörs. Vi ses. Hej då. Så nu har jag lite vatten här. Och han bjuder mig på pizza och lite drickar och vad heter queso. Pringles som kan ta med mig till resan. Det var jättesnäll och bjuder mig på lite grejer. Så. Det är 4:10 och så sen lite närmare. Nu har vi börjat med det här två vägar man ser så. Så att vi får sätta en bit vägen framme där och hitta någonstans som finns med sin macka för att ladda batterier och övernatta. Så jag sitter på pizzerien här i vägen här på cykelkul. Och då har någon som beställer en pizza och en sån här hotell där så jag sitter där och jag sitter på pizzerien. Och det är person där själva pizzerien. Så vi ser där borta där. Och ja. Ska vi lite senare kanske. Ja, tack så jättemycket. Ja, det är bra.